Hej på er och välkomna till en superrolig video. Eller hur, Carl? Hey! Är det roligt? Jättekul. För idag är det dags att julpynta. Jag är så taggad. För att, alltså, jag vet att jag i någon video sa att jag inte hade någon julkänsla för 5 miljoner eller något sånt där. Men efter att ha umgåtts med Emma, som har världens största julkänsla, så har jag blivit smittad. Vad är planen? Vi ska först, jag vet inte, vad är klockan ens? Inte så mycket. 23. Vi ska förbi en butik här i Karlskrona som ligger i centrum, som heter Enkla. Det är alltså en inredningsbutik typ. En liten myspysbutik. Ja, för jag och Emma var där för ett tag sedan och de hade världens finaste julkulor. Så det ska vi köpa där. Och en sån här julstjärna, som, eller vad säger man, den som man har högst upp. Julstjärna. På granen. Tror jag det heter. Ja. Och sen klockan 6 så slutar Emma jobbet. Då kommer hon komma hit och då ska jag och hon åka till ICA Maxi. Och då ska vi köpa gran. Vi ska köpa alltså lampor man har i granen. Vi ska köpa... Eller vad heter det? Slinga. Ja, vi ska köpa en julstjärna och ljusstake. Alltså, det ska bli så mysigt här inne. Det är någonting med ljus alltså. Jag är så taggad. Så ni ska få följa med. Men innan dess så vill jag bara säga att det här är ett samarbete med Pretty Little Thing. En av mina absoluta favorithemsidor att köpa kläder på. Prisvärt och det är bra kvalitet. Och de är så fruktansvärt snygga. Så idag ska jag visa er lite, vad heter det? Stickade tröjor. För att det är ju vinter och kallt. Och då har man ju sånt här på sig. Eller? Så jag ska visa er mina favoriter. Jag är så taggad. Och detta är då inte bara stickade tröjor utan det är... stickat generellt. Hur fin! Det är då en vit stickad klänning. Och sen så har den en polokrage. Och sen här står det Pretty Little Thing, vilket jag tycker är så himla himla fint. Det jag typ tänker med den här, för att nu har jag liksom det här hårbandet, jag tycker att det passar så bra. Och jag tänker typ till en typ svart skinnjacka över. Alltså hur fint har inte det varit? Och sen ett par, ja men såhär svarta, ni vet strumpbyxor, ni vet såna tights, genomskinliga. Och ett par kängor. Och någonting jag får mycket frågor om, det är ja, men typ, hur är det med tull och sådär, och hur lång är själva leveranstiden? Och angående leveranstid, alltså för mig tar det typ en vecka. Och jag har inte haft någon problem med tull eller något sånt där. Så att det är jätteskönt. Man får helt enkelt ta typ läsa på hemsidan, men jag har inte haft några problem i alla fall. Den här är en längre modell, vilket jag har varit ute efter, en just en sån här stickad längre modell. Den här har en mycket så här tydligare, alltså ni vet, stickat mönster. Den är mer grov och jag tycker att det är så vintrigt liksom. Den går i alla fall till underknäna och jag har letat efter en sån klänning och jag tycker att den här är så fin och jag kommer matcha den till typ ett par. Jag har ett par beigea kängor. Ja, men de är ju från Pretty Little Thing. Vänta, jag snackar om de här. Alltså det blir ju så fint och sen så har man så här en fluffig beigejacka över. Alltså verkligen en beige vinteroutfit. Alltså min stil är verkligen typ så här att blanda både så här typ tjejigt och typ lite coolt. Fattar ni vad jag menar? Så nu har jag på mig ett par mina byxor som är liksom, ja men tuffare och de är glansiga och svarta och så här. Men sen den här tröjan är ifrån då Pretty Little Thing. Det är liksom en cardigan som är rosa och den är ju i sig väldigt så här tjejig. Men så jag stylar det så blir det liksom... gulligt men snyggt, så här coolt eller vad man ska säga. Här har vi den i ljusblått och alltså, åh, jag tycker att det är så fint. Alltså titta på det här, jag älskar verkligen modellen och tyget och hur den sitter. Den är ju så fin. Sist ut är svart, basic svart. Alltså men skitsnygg bara, jag är jättenöjd med de här cardigansen. Jag tycker att de är prima verkligen. Den här stickade tröjan, även om den inte är så här en vintertröja, en så här jultröja, så känns den väldigt julig och vintrig just för typ mönstret, även om det inte är något så här julmönster. Men ni ser, den är lite kroppad, långärmad, har en polo och ni ser ju liksom mönsterna. Visst är den cool? Jag gillar den skitmycket. Och så står det Pretty Little Thing lite här och var. Har ni sett? Jag tycker den är ascool verkligen. Jag har lite svårt för typ så här alltså jultröjor alltså, med typ så här snöflingor på, julgrejer på. Men jag vill ändå ha någonting som känns mer vintrigt och det här är ju ett jättebra sånt exempel. Som sagt, alltså i beskrivningen så ligger allting länkat, alltså alla de här plaggen. Och näst sista tröjan. Alltså titta på den här. Hur fin. Alltså jag är total besatt. Det står då Pretty Little Thing. Jag gillar ändå att den är alltså lagom lång men fortfarande att den är liksom oversized. Jag tog den här i storlek M, gjorde jag. Så den blev lite större och så, här, så att man kan dra ner ärmarna så här. Och den här fanns i en annan färg som var lite så här
men to spice it up a bit. Jag tror inte jag har någonting i den färgen ärligt talat. Så jag ska ta och visa er. Och det är den här jag pratar om. Alltså titta, det är då samma modell fast den är i lila. Alltså ljus lila. Jag har inget lila i min garderob vad jag vet. Jag tror inte det. Det är inte någon färg jag dras till vanligtvis, men den här tyckte jag om. Och jag tyckte att det blev så snyggt med byxorna att det blev lite tuffare. Nej, jag lägger länkar till beskrivningen till allting jag har visat idag. Men nu ska vi dra iväg helt enkelt. Klockan är 3:15. So we better get going. Och får ett tjån. Och får ett tjån. Och får ett tjån. Kollade du på det? Och får, ja. Nu ska jag skräpa oss. Vi vinterstädar. Och låser för en tid. För jag är rädd att det ska komma in någon. Är du taggad? Julkulor? Jag är svintaggad. Look what I'm wearing. Pretty little thing. Här är butiken. Titta vilka fina stjärnor. Undrar om de har finare här kanske. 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 Enkla. Det är ju de här julkulorna som jag tänkte. Ja. Frågan är hur många, alltså om man behöver bara ett paket eller två. Jag vet faktiskt inte. Den. Jättefin. 40 kronor, det var ju asbilligt. Vad kostar de? 100 kronor. Den lampan är så lång så det bränner mitt. Men 100 kronor bara. Alltså titta på det där. Hur fint. Jättegulligt. Och sen så har vi hittat de här. Jättefina. Och sen så de där. Och den här. Vi är hemma. Vänta, nu är det lite smutsigt. Här har vi ju julkulor och allt det som vi köpte. Och nu väntar vi på Emma. Hon slutar typ nu. Och medan vi väntar på att hon ska komma så öppnar vi kalender. Vad tycker du om själva julkalendern på tv? Vi såg första avsnittet, för att när vi filmar den här videon så är det den andra. Alla julkalendrar ser att de är ju skitrevligt utsagt. Jag jämför alltid med typ Greveholm är den bästa. Ja, eller den dieselrotten och Sjömansmössa. De har inte jag sett. Pelle Svanslös. Det är ja, bra, den är bra också. Och de där borttappade leksakerna. Lassemaja är ju bra. Den, alltså det hade varit kul att kolla om på några julkalendrar. Typ Lassemaja och Greveholm. De borttappade leksakerna. Den har inte jag. De som är nu känd, jag vet inte vad han heter. Men... jag tycker vilken du menar faktiskt. En bajenhund menar. En vadå? En bajenhund. Alltså du får in bajen i allt. Här har vi en. Vad heter det? Adventsljusstake. Den fick du av den ifall. Ja, den kostade jättemycket så jag... eller jättemycket. Jag och pappa tyckte den kostade jättemycket. Vad kostade den? Morsan köpte den för 500 spänn. Och jag och pappa bara, vi kommer att köpa en ljusstake för 500 spänn. Men den är här nu och den är fin. Tack mamma. It's time to open the second... Vad är två? Där uppe. Alltså det här är nästan roligare än mina skjutskalendrar. Ja. Åh! Fick vi likadan? Ja. Vi fick likadana. Jag har aldrig haft en sån här godiskalendare. Det är bäst. Jag har bara haft... med chokladen. Jag har bara haft en sån chokladkalender. Men de är inte goda. The legend is back. Nu är det dags att åka. Ska du ha med den? Du kan lägga den där bak. Alltså om du inte håller på med YouTube sen, borde du fan bli körskolelärare. Nej, men du är naturlig. Skoja med mig, Carl hade inte hållit med 5 öre. Jag är inte så bra förare. Jo, men du är jätteduktig på att parkera. Det är du. Jag behövde ringa Carl förut för att guida mig genom fönstret. Ja, men parkera, det kommer inte vara första gången jag åkte. Nej, vad så jävla imponerad. Jag är inte så. Det vi ska köpa, vi ska ha en gran, vi ska ha lampor till granen. Kolla ifall det finns typ juldekorationer i granen, julgransdekorationer. En sån julstjärna för att hänga i fönstret i sovrummet. Mm. Och en ljus, vad heter det, adventsljusstake att ha i vardagsrummet. Har ni såna ljus? 4 stycken adventsljus? En, nej. En rost, annars kan jag inte kalla det själv svensk. Jag är fortfarande halvsvensk så det... Ja men fan. I pass. Helst ett sånt här 24 så tänder man varje dag. Så det, är... Oh, det är mysigt. Mm. Det vill man ju faktiskt ha.
roligaste människa jag känner. It's showtime. Nej men ja. Wow. Ska vi gå runt på de här inne eller? Ja. Vilken var det vi vill ha? Det fanns mycket fler innan. Många mer menar jag. Har hittat en gran. Här. Nu ska vi bara hämta ett par sådana här till Carl. Han har ingen talan. Nej men han får julgranarna. Ja. Den här är mycket roligare än den där. Okej, okay, den här ska Carl få. De var superfina. Mm. Men det här var jättefint. Ta fyra. Det är ändå nice när man har några som är större och några som är mindre. Då tar vi en sån. Söta. Vad är det? Som du klämmer fast liksom. Det vill vi ha. Många. Ta två. Vill vi ha grisarna? Även du, Nej men kolla, här. De var ju supergulliga, vi tar två sådana. Kolla, här har du ekollen. Och lite sånt. Det är så liten burk med massa. Det ska vi ha. Julgrans ljus. Check. Jag har redan kollat på den här som jag vill ha. Skitsnygg, jättefin. Vart är den? Det är den. Här är sådana ljus vi pratar om. Där har du ett. Den här, ja. Den var ju jättefin. Den är ändå så lite natural, alltså det är inte för mycket så här typ det här. Vilken stjärna, det ska vara till sovrummet. Eller den? Den, ja. Den där är ju lite mer play. Fast den där känns lite hokus pokus. Den där känns lite mormor. Får man med kabelladd? Look at this. Licks. Licks, licks, licks. Nu ska vi åka och köpa något att äta och ta med. Och sen är det dags att ta an allt det här. En stjärna. Stjärna. Söta. Är det grisar? Det är grisar. Inte gulligt. De är lite glansiga. Ekollon. Du räknar inte med de bollarna vi köpte. Just det, de ska hämta. Här har vi dem sen tidigare. De har vi sett. Alltså fattar du hur mycket vi har nu eller? Ja, vi har. Här är minisar. För mycket. Här har vi ett ljus. Ja, en sån behövde. Du vill ju ha en sån. Ja, men nu får vi elda. Men vi ligger efter två dagar. Ljusslinga till granen. Mm. Hjärta. Vilken sida är hjärtat på? Mitten. Mm. Det sitter i mitten. Det är bara att det största muskeln är att titta på vänstsidan. Därför uppfattas det som att jag har på vänstsidan. Julgran. Har du lärt mig att knyta dem? Vad sa jag precis? Stridsskydd vårdaren vet. Så här sätter man i granen. Fina va? Här har vi till Emma. Mm. Så, här har vi min. Och här har vi din. Jo, du ska få det här. Bakom här till framför. Bakom. Mm. Fint. Cute. Very Chrysler. Det är jättegulligt. Oh, oh, da da da. Oh, oh, da da da. Oh, oh, da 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 da. Making our Christmas memories. I've been working so much lately, I can barely find the time to sleep. Yeah, I spend my time running around, keeping people pleased. But this is my favorite holiday, it's a chance to start over new. Cause I missed you so, I'm letting go of everything but you. These are the good times with you. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories.
klockan är 10:12 och vi är nu klara. Det blev jättefint. Det blev det verkligen. Det passade, alltså allting hänger ihop väldigt bra tycker jag. Fast vi är typ helt döda nu. Och sen så, alltså ni ska se hur det ser ut här. Alltså det är på riktigt kaos. Men det pallar vi inte göra nu, utan, eller ja, ta hand om. Utan det får jag göra imorgon. Skönt att du slipper, du som jobbar. Har ni tyckt att det var roligt att följa med på den här videon, så ta och gilla. Annars så får ni helt enkelt ha det så jättebra. Tills vi hörs nästa gång. Hejdå! Hejdå!